Här är inskjältan då, den båt som jag delar. Ja. Okej. Byggd 1873. Ja. Och förlängdes, köptes till inskjösågen med deras gamla flotton. Det köptes dit 1911. Ja. Skepparen och maskinisten åkte upp och köpte han i Sundsvall med pengarna insydda i väst, var till väst. Seglade han ner till Gävle och tog han på båten. Det var en 11 meter bara. Sen förlängde man 1918 på varvet. Ja. Var det bara 11 meter?